Hej allihopa. Jag ska inte ge mig på och försöka ta ton trots att jag står så här. Det vill ni nog slippa. Tydligen är det någon form av helgon som konkurrerar med min tid här nu och har någon form av uppträdande i en sal här borta som, samtidigt som vi ska ha föreläsning. Det var ju märkligt att de skulle göra det samtidigt. Så då får jag väl göra vad jag kan för att locka hit er till den här föreläsningen. För det här är den sista föreläsningen. Jag kan fejka att jag kan göra massa trick. Jag kan göra så här nu. För er på distans så har ni lite annan vy där som vi håller på att testa. Så kan jag låtsas att det är den här fina stjärnan som gör det. Men jag lägger undan den tror jag. Jag ska ta den här också faktiskt. Så, vi får klara utan den. Idag, som jag sa, sista föreläsningen för hösten. Väl? Eller har ni någon föreläsning i grafiska? Nej, jag kan tänka mig att det är den sista föreläsningen. Och det är bara 2 veckor till jul. Knappt 1,5. Så att vi rundar ju av egentligen teoridelen i den här kursen redan nu. Därmed inte sagt att kursen är slut. Det är ganska mycket kvar att göra i kursen. Framförallt så är det ju den här sista stora uppgiften. Eller jag ska inte skrämma er så mycket. Tittar man på, när jag kanske har tittat på demot och börjat fundera på den, tittar man på den där tredje uppgiften så känns den extremt stor. Den känns jättestor, man vet inte var man ska börja. Men det jag kan tipsa er om är att med den uppgiften, när man bara börjar, man kan börja med lite HTML och CSS för att stila upp saker och ting till exempel. När man väl börjar så börjar nog pusselbitarna ganska fort falla på plats och så gör man lite i taget. Det är en sån uppgift som man kan hela tiden ta sig framåt och lägga till nya saker. Det är inte som så att liksom händer ingenting och sen är allting klart på en och samma gång. Det är inte alls den typen av uppgift, utan den här typen av uppgift är sånt som ni verkligen får bygga på under en längre tid. Och det där är också en uppgift som lämpar sig ganska väl att köra över julen. Vi har gjort det i ganska många år och det är en ganska tacksam uppgift att sitta med julveckan också när man pratade lite på lunchen här om hur man kan ta sig an den här julveckan. Det är ju faktiskt som så att ni har ju 11 veckor den här perioden. Det är inte 10 veckor utan det är 11 veckor. Och kursen är tänkt för 10 veckor. Vi körde denna på 9 veckor i Växjö här tidigare i höstas. Så det går. Och det betyder att den här extra veckan, det är ju egentligen julveckan. Så att ni kan ju med gott samvete ta ledigt den julveckan då. Utan att det bör inkräkta på tiden för kursen. Men den här uppgiften kan ändå vara bra att ha som en liksom uppgift som man kanske inte tänker att man ska jobba med, men som att man kan jobba med den om man tycker att det är kul, om man känner för det. För att det är den typen av uppgift som är ganska kul att sitta med när man väl kommer igång. Och var inte rädda för att bara komma igång lite smått tidigt, så märker ni nog att det börjar snurra på och sen kommer ni att få skriva om vissa saker, för ni kommer på att det finns bättre sätt att lösa det här. Den är också väldigt öppen för egen experimentlust att testa saker som vi har pratat om i kursen som vi kanske inte har krav på. Det är ganska få krav i den där uppgiften, men det är väldigt mycket jag har pratat om som man skulle kunna integrera i uppgiften, och det får ni jättegärna göra. Det jag kommer att prata om idag är typexempel på det. Det här är kanske inte saker som där vi har satt direkta krav i uppgiften, men som ni jättegärna får tänka på när ni utvecklar den. Och det vi ska titta på är optimering, eller ja, optimeringsbiten har jag faktiskt utelämnat från föreläsningen, utan där finns det resurser som jag kommer visa i slutet. Men vi kommer att fokusera lite på tillgänglighet till webbapplikationer. Det kommer jag att introducera idag. Och det är en sån sak som kan vara viktig, eller som är viktig att tänka på egentligen i alla typer av applikationer ni kommer att skriva framöver. Men det ska vi kika på. Det här kommer jag att prata om före rasten. Sen kommer vi ta en rast, och efter rasten så är min plan att vi ska titta på framtiden. För ni har egentligen bara, ni har fått en grund nu, en stabil grund att stå på vad det gäller modern, klientbaserad webbutveckling. Och det händer jättemycket i den här branschen just nu. Det är liksom, det är prime time för den typen av utvecklare som ni kan bli efter den här kursen då. Och då måste vi ändå titta framåt, för det är så mycket som är på gång, men det är så mycket som vi inte riktigt kan jobba med, och jag kan inte ta in allt i den här kursen för det skulle bli alldeles för stor. Mycket av det här kommer ni att återuppliva, ni som läser VP i alla fall, när ni kommer till årskurs 2, för där kommer vi att till viss del i alla fall få in vissa av de här bitarna i kurser där.
Men för alla andra kan det ändå vara intressant att få reda på vart är vi på väg med klientutveckling idag och vad är det som är hett just nu. Så det ska vi prata om. Lite problem med ljudet. Ja, men då höjer jag min röst lite, bara så att det hörs. Jag tror att ni har hört, det har bara språkat en del tydligen någonstans ifrån. Nu minns jag inte alls vad jag skulle med det här, men vi går vidare i presentationen i alla fall, så kommer jag väl på spår. Som sagt, tillgänglighet kommer jag prata om, optimeringen som är den andra delen av den här föreläsningen, som vi komprimerar till en halv föreläsning, den får ni läsa på själva om. Sen, som sagt, efter rasten så tar vi och pratar om framtiden. Det här var en ganska illa vald bild har jag insett just när man ska prata tillgänglighet, eftersom texten inte riktigt är lätt att läsa, vilket är hela poängen med tillgänglighet på något sätt. Ni har ju läst HTML-kursen med Rune, och då har ni säkert nämnt i alla fall till viss del det här med tillgänglighet och vad man ska tänka på när man gör webbapplikation, kanske till och med vilka regler och lagar som finns. I viss del i alla fall har ni kanske kommit in på det. Men när man först börjar prata om tillgänglighet så är det ofta det här man brukar tänka på, alltså fysisk tillgänglighet. Det kan vara ramper in i byggnader, det kan vara hur breda dörrar ska vara, handikapptoaletter som finns, parkeringsplatser och så vidare. Det är ofta den biten man kanske tänker på, den här fysiska tillgängligheten. Men i vår bransch så får vi snarare tänka lite kring den digitala tillgängligheten, hur vi jobbar när vi gör applikationer, när vi gör webbsidor, hur gör vi dessa tillgängliga för så många som möjligt. Här finns det ju mycket att förhålla sig till. Dels så kan det ju vara som så att det konsultföretag ni startar eller kommer att jobba för kanske vill vara med i upphandlingen om en ny statlig webbsida eller en ny statlig applikation. Då är det bra att veta att den här myndigheten kanske som ni ska utveckla för, den har ett krav på sig uppifrån att man ska göra applikationer tillgängliga för alla att kunna ta del av. Och det betyder ju helt enkelt att när ni gör upphandlingen så behöver ni kunna visa på att vi är vana vid att jobba med den här typen av tillgänglighet och kan uppfylla de regler och villkor som finns. Att vi känner till de här, vi vet hur man jobbar med dem. Vi kommer komma in lite mer på de här konkreta reglerna om en liten stund. Det här är en siffra jag lyckats hitta i alla fall, att man räknar med att 10-20% av befolkningen har någon form av funktionsnedsättning. Nu är det ju inte säkert att bara för att man har en funktionsnedsättning så behöver inte det innebära ett handikapp i situationen av att man surfar eller använder er webbapplikation. Om jag har brutit benet eller någonting och sitter i rullstol behöver det inte alls betyda att jag inte kan använda er applikation på som vilken annan användare som helst. Men sen finns det andra nedsättningar som däremot blir ett tydligt handikapp när det kommer till digitala applikationer. Vi kommer att titta på lite specifikt de här olika typerna av nedsättningar. Vi ska börja med det som kanske ligger oss faktiskt närmast. Varför kan vi byta? Nu spökar det. Åh, konstigt kan jag säga. Nej! Ja, jag är så van vid att ha min klicka. Jag ska trycka neråt. Vi ska börja prata om det som rör hörsel. Och det är kanske inte så lätt för er att veta på distans, men vi har ju faktiskt teckentolk med här som hjälper en av våra studenter på plats med att förmedla vad jag säger nu. Och när man börjar tänka på det här med tillgänglighet för olika typer av hörselskador på webben, så vad är det första ni tänker på? Vad är det första ni kan tänka er? Hanna vet säkert, men ni andra, vad kan ni tänka er är ett problem? Ingenting, allting. Video är väl en typexempel, alltså där man har någon form av innehåll som har ljud kopplat till sig, eller man försöker förmedla någonting med ljud. Går vi tillbaks på webbens historia, om vi tittar liksom till 90-talet så här, så var det egentligen inget större problem.
eftersom det fanns så väldigt lite lite videomaterial och lite inspelat material överhuvudtaget. Men det är ju något som har exploderat väldigt, väldigt mycket idag. En annan sak som man kanske inte tänker på, och det här råkade jag tro att det var Trafikverket som för, kan det ha varit 10-12 år sedan någonting, som teckentolkade informationen på sin sida, den rena textinformationen. Och det gjorde sig många lustiga över då, för att man tänkte att ja, men vadå, om man, bara för att man har en hörselskada betyder det inte det att man inte kan läsa den här texten. Men anledningen till att man gjorde det var för att har man en hörselskada från födseln så är det inte det svenska skriftliga språket som är första språket, utan då är det just teckenspråket som är första språk. Och för att kunna förmedla den här informationen på ett bra sätt så valde man då att också teckentolka den genom texten och inte bara videoinformationen som fanns på sidan. Nu är det här, alltså att rent praktiskt som webbutvecklare och webbapplikationer jobbar med det här kan ju vara lite svårt just när det kommer till videomaterial, för det är inte billigt. Om ni skulle ha en sajt som publicerar väldigt mycket videomaterial, det skulle inte vara så billigt att ta in tolkar som spelar in liksom teckentolkning vid sidan av det här för allt ert material. Det skulle bli en ganska dyr kostnad, utan här får man ju fundera lite också över, jag menar, är ni en myndighet ni jobbar för, ja då kommer ni att ha de här kraven på er, så då gör man det den vägen så att säga. Men visst, alltså om ni sätter upp någon annan typ av sajt, då får man fundera lite, kan det finnas andra sätt att lösa det här på, kan man jobba med transkriberingar till exempel. Och det har ni säkert sett på ganska mycket stora konferenser och sådär, där man har lite resurser. Då är det inte sällan som man ser att hela texten eller allt som föreläsaren säger också transkriberas och skrivs ner på de här. Och det är ju någonting man skulle kunna göra. Något som börjar bli vanliga, och YouTube använder ju nästan det sättet, det är ju dels maskinöversatt tolkningar då, att man jobbar med text som är maskintolkad. Det funkar ju väldigt bra på engelska. Jag tror inte att det funkar så bra på svenska ännu. Men där kommer det att hända väldigt, väldigt mycket med djupinlärning och de nya teknologierna som är på gång. Men man kan ju också tänka sig att man jobbar med, som YouTube gör och de stora videotjänsterna gör, att man jobbar med crowdsourcade översättningstekniker, så att man låter vem som helst bidra med översättningar. Och det är ofta de här, lite så fort det är en föreläsning eller någonting som får lite luft och börjar bli populär, då kommer det ju ofta in de som kan tänka sig att översätta det här helt gratis vid sidan av, så att man kan jobba på det sättet också. Men det är alltså viktigt att tänka på de här bitarna, och här kan man också fundera lite kring det här med det språk man väljer att använda på sidorna. Inte bara för de som är hörselskadade från födseln, som kanske inte har lika lätt för språket, men även för andra grupper i samhället som kanske har lite svårare att läsa. Vi har också de som inte har svenska som första språk, kan ju hjälpas av att man skriver enklare texter. Och där har det varit sedan, ja, det är säkert 10 år nu, så har man jobbat från myndigheters sida ganska hårt med att skriva om sina texter så att de är omskrivna på ett enklare språk än vad de var för. Ja, det är nog 10-12 till och med år sedan som man började på riktigt allvar med det där. Och det kan ju vara ganska nyttigt ibland. Som myndighetsperson, som jag också är, så märker man att man i många fall vill använda ett språk som förklarar så mycket som möjligt på så kort, liksom så lite text som möjligt. Vilket gör att man använder väldigt mycket specifika och svåra ord för att få ihop det här. Där kan det vara vettigt att man kanske reflekterar över de texterna man har skrivit och tittar igenom och försöker få dem så lätt förståeliga som möjligt för allas skull, för att det ska vara lättare att förstå och ta till sig innehållet. Men det här är en bit att tänka på när det kommer till webben och applikationer med tillgänglighet. En sån bit som kanske är den som, när man pratar tillgänglighet och webben, de flesta tänker på, är om man har någon typ av synskada. Där blir det ganska aktuellt, eftersom webben är ett sådant visuellt medel på något sätt, som förlitar sig väldigt mycket på skriven text då,
bildmaterial och i många fall också design och layout. Det här är ju inte en grupp, det är inte som så att antingen så är man blind eller så är man fullt seende, utan det här är ju en väldigt, väldigt stor skala, precis som med hörselskador också. Jag menar, vi har bitar som rör färgblindhet, till exempel här, att man kan ha svårt med rött och grönt. Det bör vi alltså kanske tänka på när vi skapar våra gränssnitt, att man kanske inte ska förlita sig helt och hållet på färger, och speciellt inte färger som ligger nära varandra i kontrast. Kanske undvika att bara kommunicera med rött och grönt, till exempel, utan att göra någonting mer som särskiljer olika val åt, till exempel. Tittar man på, vi går hela vägen på skalan då, om man tittar på de som är helt blinda, så vet ni kanske om att då har man olika typer av hjälpmedel för att hjälpa en navigera och läsa egentligen på skärmen. Man kan ha blindskrift, bord som man, eller vad heter det, brädor, kommer jag inte ihåg vad de heter exakt, men som man har framför tangentbordet, där man kan känna exakt vad som står rad för rad på sidan, och så kan man läsa väldigt, väldigt snabbt med dem. Man kan ha röstuppläsare eller innehållsuppläsare som läser maskinellt, läser upp innehållet på sidan så att man får det hela tiden. Och sen kan man navigera på olika sätt, främst kanske med hjälp av tangentbordet på sajterna och applikationerna. Men det här gör också att vi måste tänka till. Det är det här kanske ni har pratat om när ni har läst HTML och CSS-kursen tidigare. Men det här blir så himla viktigt också, med det här med att man separerar, väljer att separera HTML från CSS, att man separerar innehållet från designen. För har ni en snygg och prydlig HTML-sida utan CSS, som är logisk och med rätt rubriknivåer och har ett flöde uppifrån och ner som är bra, så kommer det också göra det väldigt, väldigt mycket lättare för en person med synskada att kunna ta till sig informationen på den sidan. CSS lägger ni på sen, så kanske kastar om saker och ting. Men det är ändå som så att det viktiga innehållet och allting bör man kunna få även när man bara tittar på sidan utan CSS. Och där får ni också bonusen då av att sökmotorer, till exempel, brukar man ibland benämna som den största synskadade användaren på nätet. För de ser ju sidorna så som en synskadad användare ser sidorna egentligen. Ser de helt utan CSS, och på bilder ser de bara som alternativa texter och sådär. Så det går lite hand i hand där. Sen har vi också en stor grupp användare som börjar komma upp i åldrarna. Man börjar få problem med närsynthet och så här, och man behöver kanske ha svårt att läsa små texter som... Speciellt när man börjar leka med saker som att man ska ha, ja, ungefär som jag har här, va? Att man har vit text på en väldigt ljus bakgrund, så kan den typen av liksom problematik komma in också. Så kontrasterna mellan text och bakgrund är någonting man bör tänka på. Det hör lite mer till det jag har läst innan om HTML och CSS, men vi kan ändå, framförallt ska vi kanske börja tänka på det här med hur en synskadad användare navigerar på sajten. För det är väl lite viktigt när ni bygger applikationerna, och ni har kanske redan fått börja känna på det här. Jag tror att i memory-spelet, om ni har gjort det eller tittat på mitt demo, så tror jag i alla fall att jag pratar om att det går bra att spela det spelet med på tangentbordet också. Det är en typisk sån grej som man liksom vill uppmuntra då, att gränssnitten går att navigera i även med tangentbordet, inte bara med musmarkör. Vi kan titta vidare, så har vi de kognitiva funktionsnedsättningarna, och det är sådant som rör hjärnan på ett eller annat sätt. Alltså det kan vara användare som har svårt att navigera, att minnas var man var tidigare, svårt att visualisera vägar genom applikationen. Många av oss kanske bygger upp någon form av mental karta över var man har varit och vart man ska gå nästa gång när man navigerar på sidor och använder applikationer. Det finns många användare som inte riktigt har den förmågan, och därmed kan det bli väldigt, väldigt svårt om vi inte är tydliga i våra gränssnitt för de användarna. Här inne ingår ju också grupper som kanske drar en väldigt stor nytta av nätet, i det att man
Man kanske har olika sociala svårigheter, man har svårt att umgås socialt och kanske inte tidigare kanske varit ganska isolerad, men med hjälp av nätet så kan man kanske nå ut på ett annat sätt. Så att, det här är ett ganska brett begrepp och det är inte alla funktionshinder här i som på något sätt blir ett problem när det kommer till att använda applikationer. Men här ryms de här sakerna som ni kanske också har pratat om, att det gäller att ha en tydlig navigation på sidan, att man inte ska ändra layouter för varje liksom undersida och leka liksom med kasta om allting, utan att man försöker vara konsekvent rakt över sin applikation eller sin sajt. Att man jobbar med tydlighet i menyalternativ, att man vet var man är någonstans, att man vet var man har varit någonstans när man har besökt sidor och så vidare. Många av de här sakerna var ju, jag har pratat om det här ganska länge med just tillgänglighet egentligen sedan utbildningen. 2002 kom utbildningen och vi hade ett ganska stort fokus på tillgänglighet redan då i webbapplikationen. Då var det väldigt viktigt eftersom tillgängligheten i princip var någonting man var tvungen att hela tiden kämpa mot tekniken för att uppnå på något sätt. De levde inte i symbios, utan skulle man få tillgänglighet så var man ofta tvungen att göra avkall på vissa tekniska lösningar. Det var svårt med browserkompatibilitet. Man fick hela tiden liksom fighta sådär. Men VTC har jobbat stenhårt med att se till att allt egentligen som har släppt sedan slutet på 90-talet, egentligen tidigare också, men ni vet hur det var med standarder och 90-tal, det gick inte så bra just då, det har gått bättre på senare år. Men VTC har alltid varit duktiga på att tänka på alla typer av användare när de har tagit fram sina standarder. Vilket har gjort att vi idag har gått mot att så länge man följer liksom standarderna, så länge man gör så som det är tänkt att man ska göra, så bygger man in väldigt mycket tillgänglighet i sina applikationer utan att man behöver tänka på det i efterhand. Men förr var det väldigt vanligt att man var tvungen att efteråt liksom gå igenom applikationen väldigt tydligt och göra förändringar. Det kan man behöva göra idag absolut också, men i mycket högre utsträckning idag så får ni det här på köpet om ni följer alla moderna standarder. Så det är också en viktig del i det här med att faktiskt följa standard. De kognitiva funktionsnedsättningarna, vi har också de, det är svårt, jag bara har de engelska orden, mobility impairments, rörlighetsnedsättningar på något sätt. Här har vi det här som jag sa, att man kanske sitter i en rullstol, man har problem med höfter eller vad det kan tänkas vara, men det är inte alls säkert att det leder till ett handikapp. Det där är något. Så det kanske vanligaste i det här fallet är att man saknar den här perfekta finmotoriken som kanske ofta har varit ganska viktig på webben. Man navigerar med musen, det är små klickytor som det gäller att träffa väldigt, väldigt precis. Det där har ju senare översatts till smartphones där det gäller att kanske träffa de här jättesmå ytorna på en ännu mindre enhet med toppen av liksom pekfingret sådär. Där behöver ni också tänka på när ni bygger applikationer. Det är kanske inte som så att man ska trycka in så mycket funktionalitet som möjligt på så liten yta som möjligt bara för att göra den här bästa applikationen som bara har allt på samma sida. Utan det är kanske viktigt att fundera på sina gränssnitt och göra dem ganska tydliga, enkla, använda stora klickbara ytor så att det inte bara är små delar som är klickbara. Typexempel på det här är ju något som var väldigt vanligt för, ni kommer ni säkert att känna igen er från HTML och CSS-kursen att ni har gjort det här misstaget, för det är ganska vanligt att man gör i början. Men om man har en meny på det här sättet, ska vi se om vi har den menyn kanske. Så gör det. Då syns allt. Om man har en meny som ser ut på det här sättet så ser ni ju nästan, nu när ni kan HTML så ser ni nästan vad som händer här. Ni ser en UL-lista framför er och ni ser listelement och ni ser A-taggar och ni ser liksom hela strukturen på det här. Och då vet ni ju att det här utbildning här ligger ju troligtvis inuti en A-tagg till exempel. Då är det väldigt, väldigt vanligt att A-taggen tar upp liksom den här ytan som texten är. Och sen låter man resten här vara listelementet. Men listelementet är inte klickbart som default, utan det är bara A-taggen som är det.
Så det är väldigt vanligt att man ser oss i det där det bara är texten som är klickbar. Vilket är väldigt synd, för det är bättre så som man har gjort här då, att man ser till att hela den här ytan som är kopplad till texten är klickbar. Så att man ser alltså till att den här A-taggen expanderar i praktiken och tar upp samma yta som list-elementet. Och sen så helt plötsligt så får man en yta som är lätt för alla att klicka på i mobiltelefonen, men som också gör det lättare om man har lite svårare med motoriken. Så är det ändå mycket lättare att kunna träffa den här typen av större yta än en väldigt, väldigt tunn och liten länk. Så sådana små saker kan man tänka på när det kommer till just den här typen av funktionshinder. Jag ska bara nämna några saker här då som kan vara bra att tänka på nu. Om vi går över till den här tangentbordsnavigation. Så nämnde jag det innan att det är ändå viktigt att se till att alla element på något sätt som går att interagera med som användare, att man också kan komma åt de här elementen med tangentbordet. För det är många typer av funktionshinder där man kanske inte använder musen, utan man snarare har andra sätt att navigera. Det kan vara att man navigerar med blicken och tittar på elementen. Men det kan också vara som så att man kanske använder någon form av enhet som sitter i munnen, och med olika blåstekniker så kan man då navigera, eller det vanligaste att man navigerar med hjälp av tangentbordet helt enkelt. Och om det är som så att man navigerar med tangentbordet och vissa saker inte går att nå med tangentbordet, så är man helt låst, då kommer man ingenstans. Och saken är att nu har ni fått ett verktyg i er hand som gör att ni kan göra sådana saker. När ni har kodat på det bara ren HTML och CSS, så har ni i princip inte kunnat göra fel. För vill ni att någonting ska hända, ja, då har ni varit tvungna att lägga in en knapp eller en A-tagg eller någonting. Men med JavaScript så börjar ni märka nu att jag kan göra vad jag vill med vad som helst. Ni kan ju bara lägga in en bild och så kan ni koppla en klickhanterare till bilden, eller hur? Och när användaren klickar på bilden så gör ni något. Problemet är, hur gör ni det med tangentbordet? För ni har ju bara kopplat musen dit. Ni har sagt att när musen klickar på bilden så ska någonting hända. Men ni kan inte komma åt det där med tangentbordet överhuvudtaget. Däremot, hade ni satt en A-tagg och satt klick på den, då är det faktiskt så att browsern, om man trycker enter, om man markerar A-taggen i webbläsaren och trycker enter, så kommer den att trigga klicket, musklicket, för er. Så då behöver ni inte tänka på det. För hur navigerar man? Jo, om vi går tillbaks till lnu.se här, som jag vill navigera på den här sidan. Det jag gör rent praktiskt, det är att trycka tab. Och då ser ni vad som händer. Allt eftersom jag trycker tab här, så märker ni att olika element på sidan får fokus. Och vill jag gå in här på våra distansutbildningar, så trycker jag enter. Och då navigeras jag, eller utförs det som skulle hända när jag trycker enter. Om det är en vanlig länk bara, så kommer länken att aktiveras. Hade ni kopplat ett JavaScript-klickevent till den här, så hade det klickeventet aktiverats. Men om ni nu har sagt att man ska klicka på den här bilden för att få upp mer information, varför ni nu skulle vilja göra det, men vi säger att ni hade gjort det. Problemet är att jag kan inte tabba mig till den där bilden, för den är inget aktivt element. Jag kan tabba runt på nästan allt annat. Allt som går att klicka på här kan jag tabba runt till. Alla länkar så här. Och så börjar jag väl om någon gång. Ja, nu kommer jag där. Så. Men jag kommer inte att komma in på bilden. Och då kan ni återigen tänka på det här fallet med memory-spelet till exempel. De flesta som gör den första gången, då lägger man bara ut bilder. Och så kopplar man klickevent på bilderna och så blir man väldigt glad när allting funkar. För det kommer att fungera att spela det där memory-spelet med tangentbordet. För det går att klicka på bilderna. Men, eller med musen går det att spela det. Men ni kommer inte att kunna spela det med tangentbordet. Den enkla lösningen på det här egentligen, det är att ni ska aldrig koppla klickevent, den typen av event, till element som inte är interaktiva från början. Ni bör alltså aldrig sätta ett klickevent på en bild. Ni bör aldrig sätta ett klickevent på en rubrik
utan vad ni bör göra. Vill ni att den här bilden ska bli interaktiv, då skjuter ni in en A-tagg runt image-elementet. Och så kopplar ni klick-elementet till A-taggen eller till bilden i det fallet. Det går, för att vad som kommer hända i praktiken är ju att med den här event propagation så kommer även om ni klickar på bilden, så kommer klick-eventet för A-taggen att aktiveras om ni inte har stoppat stop propagation då i den här capture bubbling-kedjan som vi pratade om här tidigare. Men det jag egentligen vill att ni tar med när det kommer till just det här med tangentbordsnavigation, det är det här. Använd bara redan aktiva och interaktiva element. Uppfinn, alltså gör ni egna element på något sätt, eller egna konstruktioner, se till att det hela tiden finns en fallback i de här klassiska elementen. Det kan vara knappar, det kan vara länkar, listor, inputfält, alla de här sakerna som normalt sett är interaktiva. Se till att nyttja dem och förstärk dem istället. Då kommer ni väldigt, väldigt långt. Nu finns det någonting som heter ARIA, som är ett initiativ för att just jobba med, som V3C ligger bakom, för att jobba med tillgänglighet i webbapplikationen. Via någonting som heter ARIA Attribute som ni kan lägga på HTML-taggar, så kan ni faktiskt förändra den. Ni kan tala om att den här bilden ska vara interaktiv. Så ni kan nyttja det sättet också då, att man använder, speciellt att du sätter det på bilden, då kommer webbläsaren att förstå, aha, det här är en interaktiv bild, då kommer den att börja trigga och ta med den här i tabbordningen när man tabbar sig igenom applikationen. Så att det går absolut att göra så också, men jag tycker den enklaste minnesregeln är den översta som alltid funkar. Se till att bara göra bara interaktiva element där det redan finns interaktiva element, alltså förstärk de element som ni redan har tillgång till. Ni såg ju när jag tabbade här på sidan, så såg ni att allting gick meny ner och så gick det liksom i en fin ordning på sidan. Den där ordningen styrs ju av hur ert HTML-dokument ser ut, egentligen i vilken ordning som de aktiva elementen kommer i HTML-dokumentet. Men det där kan ni kasta om sen med CSS, och då kan det vara som så att i vissa fall så är ni inte nöjda med den där ordningen. Det blir helt enkelt fel och ologiskt när man försöker använda den här med tangentbordet. Då kan man också gå in och styra tabindexet så att man kan styra hur och i vilken ordning som de här elementen ska aktiveras. Så ni vet om att det går att göra det. Bara för ett exempel i kod som ni ska få se hur man skulle kunna tänka sig att göra det här. Här ser vi att vi har ett antal H1-element på en sida med produkter. Det här är en typisk sån här grej. Ni har en massa produktlistningar, så vill man klicka på en produkt så expanderar produkten och så står det lite information om den här produkten och så klickar man igen så stänger man den. Det här då är inget jättebra sätt att göra det här på, för att det är det här jag pratar om. För vad man gör här är att man tar ut H1-elementet, ja, i det här fallet är det bara det första elementet, och sen lägger man klicklyssnaren direkt på det här elementet, och det kommer inte att fungera med en tangentbord. Istället, vad ni ska göra, det verkar inte som jag har någon kod på det ser inte så ut i alla fall. Ska jag testa att trycka fram? Nej, då kom det en katt. Nej, då har jag ingen kod på det. Det ni ska göra här i så fall är att ni antingen får en template eller ni bara create element, en A-tag, ta och kopiera det här innehållet eller på något sätt lägg A-taggen så att H1-taggen hamnar inuti. Och sen så kan ni se till att den blir klickbar. Eller så, lite rättare sagt, det är nog bättre i det här fallet att ni tar texten som finns i H1 och så lägger ni in en A-tagg och lägger in texten i A-taggen. Och då får ni det här beteendet också. Får man se upp lite med CSS så att hela klickytan kommer med och allting. Det som jag pratade om tidigare. Någonting som man också ofta tar upp, det är ju det här med det går det knappt att läsa alls, det var ju himla bra bild. Alltså visuellt innehåll. Här har vi en katt till exempel, alltså bilder. Jag vet inte om ni har pratat om det här också med alttexter och så, jag misstänker att ni har gjort det. Men tänk på det här att hela tiden ge alternativ till olika typer av visuellt innehåll. Är det videos så, och ni har en rimlig mängd, transkribera dem på något sätt. Kanske till och med anlita tolk om organisationen är så att det behövs. Och
speciellt på bilder, se till att skriva texterna. Det är ofta man slarvar med dem där. Det är ju som så att, ja, ni vet, en användare som tittar på den där bilden, seende användare ser den här katten som ligger här, men kommer man in och ni bara skrivit allt texten, en katt, så ja, det är ungefär det man kan dra slutsats om det är en katt, utan det är mycket bättre att, som i det här fallet då, bara beskriva vad är det man ser. Beskriv det gärna i ganska vida ordalag, det gör ingenting. Färgen på katten, jag menar, är det här en sida om katter så vill ni troligtvis vara ännu mer detaljerade och beskriva vad det är för typ av katt och hur pälsen ser ut och vad den har för ögonfärg och liksom, alltså, då vill man kanske gå in på en ännu större detalj. Det beror ju lite på hur viktig den här katten är för innehållet ni förmedlar på sidan. Är den bara en ren dekoration i en text, då kan man ju vara lite mer kortfattad, men är den viktig för informationen så får man måla ut beskrivningen lite tydligare då. Ja. För att uppnå det här nu då, så finns det ett antal guidelines som är bra att känna till. I alla fall två tycker jag att ni ska kunna av de här. Ni ska veta att de finns och lite vad de gör. Den första här, WCAG, känner ni igen den? Jag hoppades jag. För WCAG, det är just Web Content Accessibility Guidelines. Det är de här egentligen guidelinesen från WPC som ligger bakom när man jobbar med HTML och CSS. Det är här allt texten till exempel finns beskriver hur man jobbar med den typen av alternativ, hur man ska göra det. Så egentligen allting som rör när ni publicerar innehåll på webben, det faller under WCAG. Ettan kom någon gång på 90-talet och WCAG 2 mitten på 00-talet har jag för mig någonstans. Och problemet med WCAG 1, den första specifikationen, det var att där var man väldigt så här teknikspecificerad. Man skrev att om du har Flash på din sida så ska du hantera det så här. Har du Java Applets på din sida ska de hantera så här. Man var alltså inte teknikneutral. Men i den nya guidelinen så är man väldigt teknikneutral. Man pratar mer om du har visuellt innehåll ska du hantera det så här. Sen tar de däremot exempel som är kanske Flash eller vad det kan tänkas vara. Den här WCAG 2 är väldigt, den är rakt på sak. Det är här ni kommer säkert upptäcka att om ni är med i matchen och ska göra någon upphandling mot någon myndighet så kommer det nästan garanterat stå att ni också förväntas uppfylla kriterierna för WCAG 2.0 AA eller något sånt här. Det finns lite olika success criteria som man kan uppnå när man jobbar mot WCAG. Men jag tycker det är vettigt, det är någonting ni borde kunna ta er lite tid och bara gå in och titta, bara bläddra igenom. Ni behöver inte kunna alla de här kriterierna och riktlinjerna. Men bläddra igenom dem, titta, bara få en uppfattning om vad är det handlar om. Ni kommer säkert att känna igen jättemycket där. Bara, jaha, men det är därför vi gör så. Ja, men det är självklart att man gör på det sättet. Gör inte alla det. Ska man inte använda frames? Nähä. Så allting sånt här står egentligen här i varför inte. UAAG, UAG, jag vet inte om det finns någon fin förkortning på det, men UAAG, User Agent Accessibility Guidelines, det handlar ju helt enkelt om ni är lite sugna på att skriva en browser eller någon typ av User Agent. Det behöver inte bara vara en vanlig browser, det kan ju också vara hjälpmedel för olika typer av funktionshinder till exempel, men om ni skriver den typen av applikationer så är den här guidelinesen viktiga, men vi kan hoppa över dem för den här kursen. Detsamma gäller A-tag. Det här rör egentligen om ni skapar editorer som ska skapa webbinnehåll, hur ni ska hantera och tänka på tillgänglighet i de fallen. Så vi skippar de mittersta, men den sista AV är också en som kan vara viktig att känna till när det kommer till webbapplikationer, för det är just Accessible Rich Internet Application och RIA-applikationer som det här då är tillgängliga RIA-applikationer. RIA-applikationer, det är egentligen termen på det ni börjar skapa nu. Den här sista uppgiften ni gör i kursen kan man typiskt se som en RIA-applikation, en Rich Internet Application, någonting mer än bara en webbsida, liksom en applikation. Och i den här så hittar ni saker ni bör tänka på när ni skriver den typen av applikationer också. Återigen här, mycket av de här bitarna som tas upp i de här standarderna, det är sådant som vi försöker ändå förmedla allt eftersom när vi liksom trycker er åt ett visst håll, men ni bör jobba på det här sättet. Ja, men det kan mycket väl vara, anledningen kan mycket väl vara de här riktlinjerna också, för att mycket står definierat här i.
Om ni vill börja testa på det här nu för att bara få upp ögonen för det, så kan jag absolut rekommendera att installera en skärmläsare och simulera att man är en synskadad användare. Chromebox.com, det är Google som ligger bakom, det är ett plugin till Chrome. Det är det absolut enklaste sättet att komma igång och testa. Installera pluginet och sen börjar ni surfa runt, så kommer ni hela tiden att få en röst som läser upp sidan, och så kan ni navigera och med tangentbordet så säger rösten vad ni ser och sådär. Ta er applikation, sätt på er en blindfold eller ja, någonting för ögonen, och sen så kör ni och så ser ni hur länge ni klarar det. Om inte annat så får ni en bild av, problemet är ju att ni vet ju redan hur er applikation ser ut, så ni kommer ju ganska lätt att mappa det här mot er applikation. Så det bästa är kanske om ni börjar testa det här mot en sida ni aldrig har besökt innan ni besöker den för första gången. Bara för att få se, kan jag överhuvudtaget förstå vad det här handlar om? Kan jag få ett grepp om den här sidan? Och sen givetvis kan ni ju nyttja den här typen av verktyg på andra personer och låta dem på något sätt använda er applikation, webbsida, ta in någon som är synskadad för att göra en genomkörning av applikationen, såklart går det också. JAWS är den största skärmläsaren, den populäraste, den som används mest tror jag, men den kostar också pengar, det är licens på den. Vilket då klart inte har problem att köpa in om man är ett företag som jobbar med det här, men för er som studenter så skulle jag rekommendera den översta för att testa. Det går också bra att köra OS 10s screen reader som finns inbyggd i Mac OS om man vill. MVD och en annan typ. Ja, det finns ett gäng olika skärmläsare. Men det viktiga nu är egentligen att ni börjar tänka på det här. Och egentligen inför den sista uppgiften så vill jag framförallt att ni fokuserar kanske och tänker lite på det här med tangentbordet. Nu har vi inget krav på att ni ska kunna använda den här applikationen med tangentbordet fullt ut. För det är ganska... Ni måste jobba på det i så fall, eftersom det är mycket så här flytta fönster och sådär som man kanske traditionellt sett gör med musmarkören. Men det är klart också att, jag menar, vill ni på den applikationen bygga till den typen av funktionalitet så att det faktiskt går att flytta fönster med pipringen och så här, får ni jättegärna göra det. Säg bara till också när ni redovisar och visar upp det här, att ni har den funktionaliteten. Såklart en bonus, som vilken annan bonus som helst som ni kanske gör på den här applikationen. Helt klart en sån här extra grej som man ska göra, egna extra grejer. Det är en typisk extra grej som man kan göra om man vill på den applikationen. Ja, när det kommer då till, jag ska inte säga mycket mer om tillgänglighet för den 45 minuterna har gått, men när det kommer till optimering nu då, så går vi in på kursens webbplats. Den här föreläsningen, och här finns det då ett antal resurser som jag vill att ni tittar igenom. Här finns ett demo. Ja, just det, så är det, det ska jag säga. Jag har kanske inte visat jättemycket kod och sådär nu, men det finns ett demo här som är jättebra. En kvinna från Google som egentligen går igenom riktlinjerna och hur man ska tänka och vad man ska tänka på när man implementerar den här typen av applikationer som vi skriver i kursen, och hur man gör det rent praktiskt för att göra det tillgängligt. Jättenyttigt om vi tittar igenom den här som ett komplement till det jag har pratat om här. Då ska vi se om jag kan backa så backa med Windows-tangentbord. Yes. Sen när ni kommer in på optimeringsdelarna så kan jag absolut se om ni ska titta på det här, men jag rekommenderar Franziska Hinkelmans A Trip to the Zoo som hon höll på Nordic JS för 1,5 år sedan. Ett år sedan, ja, precis. Tror jag det var. Där hon på något sätt visar hur kraftfullt JavaScript som programmeringsspråk har blivit. Och där hon utmanar egentligen C++ mot JavaScript, sätter dem mot varandra och visar på vilken stark utveckling det är inom JavaScript. Hon går igenom väldigt mycket hur det funkar under huven också. Vad man bör tänka på. Vad är det som tar tid i webbläsaren? Var finns flaskhalsarna? Vad ska man tänka på när man optimerar? Så den är jättenyttig. Ja, och sen går vi igenom lite andra saker. Jag vet inte om ni jobbade med CSS sprites till exempel i HTML och CSS-kursen. Men det är en sån typisk grej som jag bara känner till. Så jag tycker, jag vet inte vad CSS sprite är. Kolla upp den där artikeln lite. Och sen bör ni också läsa på lite vad CDN är.
Content Delivery Network. Så att de delarna behöver ni läsa till upp till den här föreläsningen. Vad jag tänkte att vi ska göra nu är att vi ska ta lite rast. Och sen så efter rasten så kommer vi att titta på de här nya API-erna nu då. Och se vart allting verkar landa i slutändan. Jag ska också försöka fixa ljudet så att jag slipper prata så högt till efter rasten. Men vi tar de 15 minuter så att jag hinner fixa det där. Thank you.